Den första maj lät Alice Bah meddela att vi lever i ett fritt land och att man har rätt att hälsa hur man vill. Något som man flera gånger visat sig stå för rent praktiskt. Här gör en miljöpartist rabiatecknet i TV utan att ha behövt avgå. För att sätta saker i perspektiv, här är en annan hälsning som ger uttryck för liknande sympatier. Men nu får det vara slutgnällt på Miljöpartiet. Det råder inga tvivel om att de som var naiva nog att rösta på Miljöpartiet i förra valet inte kommer vara dumma nog att rösta på dem i kommande val. Miljöpartiet har problem med rasism och inget ja men titta på Sverigedemokraterna då” i hela världen kan förneka det. Det finns ju faktiskt trots allt andra partier att rösta på.